Emil. Är jag idioten? Eller, som man säger på engelska, am I the asshole? Idag ska vi testa en lite ny typ av video. Det finns ett forum på Reddit, eller forumtråd på Reddit, som heter Am I the asshole? Där folk delar med sig av väldigt sjuka historier. Och där storyn avslutas med då, am I the asshole? Och de här storiesen är oftast väldigt 50-50. Är personen det eller är den inte det? Ja, ni kommer fatta om ni kollar på videon helt enkelt. Vi har två historier var, så alltså fyra historier. Jag har inte sett dina, du har inte sett mina. Sen får vi diskutera. Jag tror vi kommer tycka olika i många grejer. Exakt. Också. Så det blir lite som en storytime med vad hade vi gjort, och ni får sitta och tänka, vad hade ni gjort i den här situationen? För att det här är inga vanliga situationer, skulle jag säga kanske. Får jag börja? Vi har en jävligt rolig, vet jag inte, vi har en jävligt sjuk här. Okej, ja. Känner mig lite så här. Det här kan också bli en grej att vi kanske tycker någonting, men ni som tittar bara, är ni... Ja, så är det säkert. Vi kanske blir helt slaktade också. Okej, är du med? Ja. Min syster och jag pratar inte längre. Jag tog bort henne ur mitt liv för 7 år sedan efter att jag fått reda på att hon låg med min ex-fästman bakom min rygg i flera år. Oh. Och att hennes dotter, som var 2 vid den tiden, var hans. Nej. Allt samtidigt som hon såg mig bli förlovad med honom. Okej, vänta här nu. Så att hon har en syster som när och var tillsammans med en kille. Ja. Och medan hon var tillsammans och även förlovade, så låg hon... Nej, så låg hennes syster med hennes man då. Ja. Och fick ett barn. Vidrigt. Vidrigt, faktiskt. Okej, det är början. Man kan fatta att hon har liksom tagit bort henne ur livet. Mm. Efter hon fick reda på det då, så gjorde jag slut med mitt ex och min syster på en gång. Så att jag tog bort båda de två. Jag sa till henne att hon var död för mig och att jag gjorde det klart för min familj att hon inte skulle vara en del av mitt liv längre. Det var förstående och försökte faktiskt hålla isär oss eftersom det var smärtsamt för dem att se oss tillsammans. Nu till nutiden då, över 7 år senare. Jag är gift med min man Luke och vi har 3 barn tillsammans. Han är medveten om mitt förflutna och det faktum att jag aldrig mer vill ha något med min syster att göra. Det är något han förstår, för hans bror låg med de flesta av hans ex medan han fortfarande dejtade dem. Så vi förstår båda att syskon ibland kan vara värst. Ibland kan vara värst. Det här är liksom så grovt. Okej, så även hennes man då har haft det här problemet. Det kanske inte blivit några barn då förhoppningsvis. Mm. Så att det är som att jag då skulle ligga med Emil. Din kille. Okej. Kanske inte. Min syster är gift med mitt ex nu och de har 2 tjejer tillsammans. Alltså hennes syster är fortfarande tillsammans med hennes ex då. Och de har 2 döttrar då. 2 barn. Men mitt ex hamnade förra året i en arbetsolycka. Och sen fick min syster en diagnos med medicinskt problem. Lite oklar mening. Men okej, båda de här otrogna människorna då har haft en olycka och... Någon diagnos på något sätt som har gjort det svårt för dem. De har då kämpat att hålla tak över huvudet och ge mat till sina barn etc. Så att de har haft det jävligt svårt ekonomiskt på grund av detta. Mina föräldrar har ställt upp för att hjälpa till. Förra månaden behövde min systers man opereras och pressen har varit ännu större på dem. Jag har hört om allt detta genom andra människor. Alltså fortfarande inte någon kontakt. Jag har aldrig kontaktat eller erbjudit någon hjälp. Hennes man hamnade tillbaka på sjukhuset för en vecka sedan. Luke och jag fick frågan om vi kunde ta hand om barnen. Jag sa nej. Min syster hittade mig sen via sociala medier och berättade att hon behövde mig nu. Att vi är systrar framförallt och att hennes familj behöver min hjälp. Jag sa till henne att jag aldrig skulle hjälpa henne eller hennes familj. Hon frågade om jag kunde vara så kall. Nej. Så nu behöver de hjälp. På riktigt. Och nu är ju det här... Ja men nu har de ju alltså, stora problem i den här familjen. På grund av att de har råkat illa ut. Och de har ju 2 barn då. Nu tycker min familj att jag är fel. Det säger att min systers barn är oskyldiga och att jag borde vilja ha dem i mitt liv. Och att min syster går igenom en helvetet tid just nu. Och att jag borde lägga åt sidan min ilska och åtminstone ge henne lite hjälp. För vi är familj och växte upp tillsammans. Jag sa till dem att jag aldrig skulle göra det. Det trots att jag fullt håller med om att hennes barn är oskyldiga. Men det är hennes barn och jag vill inte något med henne att göra. Det är alla ganska arga på mig nu och tycker att jag har tagit det för långt. Är jag idioten? Eller am I the asshole? Wow! Alltså det går liksom inte att sätta sig själv. Jag vet inte hur... Nej. Alltså i början så tänkte man bara, ja men 100%. Jag hade ju bara fuck dig.
Ja, så, gud ja. Verkligen. Men sen så kan jag verkligen tänka mig att när det har gått så lång tid att man, så här, ilskan kanske har lagt sig lite. Och det är klart om någon är i så grovt behövande, alltså att de behöver så mycket hjälp att de inte ens kan betala maten, då hade man ju hjälpt till. Eller det hade jag gjort. Men att sen alltså, då, om jag förstår det rätt, eller vet inte om det bara är under en tid, men jag tycker det låter lite som så här att de vill att hon ska ta hand om deras barn. Så att, eller det kanske inte är för alltid. Nej, kanske men lite liksom. Nu, men det känns lite ändå som så här, ja, det kanske är fallet ett år framöver då. Men jag blir så här, ja men det är klart, man kan göra något litet och sen that's it eller något sånt där. Men är det inte konstigt att de inte har någon annan som kan hjälpa till? Förutom den systern som de liksom inte har pratat med på 7 år. Alltså så här, det känns mer som att så här, finns de inga kompisar liksom? Ja men exakt, som att de överdriver allt för att typ nå ut till systern. Men samtidigt ska man tänka såhär, sådana här personer, har de några kompisar? Nej, det har de. Det är ju någonting så som är det. De är ju bara skeva sen innan liksom. Men ändå, vad hade du gjort då? Hade du tagit emot mina barn? Alltså. Jag har varit, fattar du hur mycket du hatar mig? Men jag hade gjort det. Jag hade också tänkt att så här, det här kommer, jag är en bättre person än liksom. För det hade jag verkligen varit. Men jag hade ju inte liksom fortsatt med det eller hållit någon, pratat med dig. Nej. Eller något sånt där, tror jag. Alltså det är ju väldigt svårt att sätta sig in i en sån här situation. Alltså det är ju jättekonstigt. Jo men jag hade hjälpt ja, till. Ja, men det hade man väl gjort till slut. Till slut, ja. Men man hade, det är ju någon sån här, så här, man vill fortfarande inte hålla kontakten med dem. Det är ju det, det är ju svårt. Vad konstigt, de barnen då? Bara, ja. Vem är du? Ja, just det. Ja, man hade väl hjälpt till, det hade man gjort. Kommentera där nere vad ni hade gjort. Det känns att vi drar ett streck där. Jag har också en då, som är riktigt bra. Det ska bli roligt att höra vad du tänker och tycker. Mm. Det handlar om Maid of Honor. Och jag vet inte, översätta det till... Alltså, för nu har jag fattat som. Det finns ju att man kan vara tärna på ett bröllop. Men sen kan du vara den som är typ som planerar allting också. Och det tror jag, det är ju Maid of Honor. Men jag vet inte riktigt vad det heter på svenska. Men i alla fall. Kan inte, men det är väl, alltså, det är väl samma som best man. Det är väl motsvarigheten då. Ja, men så kanske det blir. Ja, så är det ju. Det finns väl på svenska också. Jag vet inte heller vad det heter faktiskt. Så tror jag, ja. I alla fall. Så, vi börjar med lite bakgrund. Jag arbetar heltid och är ensam vårdgivare åt min man. Jag sökte vad vårdgivare var och det är tydligen att hennes man typ har blivit sjuk eller har svårt att ta hand om sig själv. Så hennes jobb är att ta hand om honom. Okay. Men han kan fortfarande göra mycket för sig själv, men det är fortfarande mycket som faller på mig och på grund av detta är det ständigt utmattande. Och försöker hitta tid till energi för att göra allt annat jag behöver göra. Så att såhär, han kan lite ta hand om sig själv, men det är ändå, det är liksom, ja, det är ju ett meningsfullt jobb. Mina vänner vet detta, även om vissa inte riktigt förstår hur tidskrävande och utmattande det är, eftersom det ser honom kunna göra saker på olika sammankomster. Alltså typ de har kompisar över. Ja. En vän till mig ska gifta sig och bad mig om att bli Maid of Honor. Jag blev rörd av att hon frågade, men sa till henne att även om jag är tacksam för erbjudandet kan jag inte acceptera det. Jag lät henne veta att jag fortfarande var villig att vara typ tärna eller bara en gäst om hon föredrog det, men att jag inte kunde ta på mig ansvaret om att vara Maid of Honor just nu. Oh. Så hon tackar nej till den liksom. Hon frågar väl, vill du bli min Maid of Honor? Nej, tack. Men hon sa, jag vill, men alltså jag tror inte jag kan ta på mig det ansvaret. Nej, okej. Okay. Hon sa, jag ser den på grund av tid. Liksom. Nej, okay. Jag vill jättegärna, jag kan vara tärna liksom. Ja, alltså, var... Men jag kan inte... Jag har inte tid för den här planeringen. Nej, det var mer tidsgrejen att hon menar att hon och ork. Ja. Jo, men det var faktiskt, ja, både och. Hon blev rasande och sa att jag var självisk och en dålig vän. Hon sa också att alla andra i tjejgänget tyckte att jag hade varit extremt självisk de senaste åren. Eftersom jag inte umgåtts med dem så mycket som jag brukade göra. Mm. Jag gav upp att bråka med henne och upprepade bara att jag inte hade tid och energi att vara Maid of Honor. Hon sa sedan till mig att jag inte behövde bry mig om att ha tid och energi för att ens komma till bröllopet. Nu är hela vängruppen splittrad, men några som tar hennes sida och andra min sida. Ah, okay.
Nu har hon då hittat en ersättare. Så den här ersättaren av Maid of Honor har 4 barn under 6 år. Som bruden och de andra har lite som bevis av att jag bara, eller att hon bara är självisk för. Yeah. För hon är ju... 4 barn under 6 år, det är fan bra jobbat. Det är sjukt bra jobbat. Det har nu hamnat i en stor röra, orsakat problem med hela gruppen och förändrat hur alla känner inför bröllopet. Jag känner mig hemskt och vill inte att något av detta skulle hända. Nu säger bruden att jag kan fixa allt om jag bara går med på att vara co-maid of honor. Okej. Jag känner fortfarande att det tar för mycket tid och att hon inte kan ta på sig det liksom. Nej, och då är frågan. Am I the asshole? Ja men den, oj jävlar svårt. För att jag tänker så här. Jag tänkte nu är hon som ska gifta sig. Du vet man ändå så här, man har tänkt ut med alla sina kompisar så bara, du är min bästa. Uh-huh. Jag väljer dig. Och så du vet, man ska göra det till en fin stund. Och hon bara, nej tack. Det är bra. Det är bra. Och du vet, och säkert som de säger just att, okej, det är hennes jobb då att ta hand om sin man. Men de ser inte riktigt det heller då. Nej. Det är svårt för dem att se, så det känns lite så här, ja men hon chillar ju mest. Ja. Så känns det för dem. Ja. Hon har frågat det här och hon kan inte hjälpa till. Det är klart att det, om hon verkligen har tidsbrist och så, det är klart att hon känner själv. Men det låter ändå, kan det inte låta lite som att så här, vad fan, lös det bara. Alltså, jag känner mig verkligen splittrad i den här frågan. Det är klart att man har blivit superbesviken och så. Men sen ska man alltid förstå, vare sig man, det inte ser ut om någon har mycket att göra eller whatever. Så är det ju någonting som, det är ju hennes grej om hon känner att hon orkar eller inte. Och hade hon tagit på sig det här och inte gjort det bra då, eller hade inte försökt, eller det hade varit lite halvdant, då hade jag tyckt det varit ännu värre om de gjorde något halvdant. Ja. Men sen, hur den här bruden reagerar, det säger ju så mycket mer om vänskapen. Ja, det är ju krydda att säga att du inte får komma så. Nej men alltså, det, då hade jag bara sen sagt, tycker jag det bästa då hade inte bara, jag kommit på bröllopet. Du får komma, men då ska du vara min co. Ja men alltså, det känns som ett... Så vill hon verkligen ha kvar, alltså... Nej, det skulle man inte, nej. Det känns som ett destruktivt vänskapsförhållande. Alltså så här, faktum, du måste... Man får bara acceptera, man gör saker för att det ska vara kul och man märker ju, vill någon så vill någon. Ja, men man kan tycka att det är ju jävligt konstigt att hon ska försöka hålla kvar den här personen. Ja, men självklart så ger jag bruden till att så här, det är klart, ja. Man blir besviken och ledsen. Ja, det fattar jag verkligen också. Speciellt om du ser och sen så säger, kommer hon in den andra och bara, fan jag tar på mig det, jag löser det, jag har fan 4 kids under 6 år, jag har ett jobb, jag har det här, jag har liksom en minut över. Ja. Man kan ju fatta ändå att det blir lite... Då hade man väl liksom... Hade man inte kunnat liksom... Som vuxen bara kunnat så här. Okej, fan, det var väl lite självisk av henne, men jag fattar hennes beslut, hon får ändå vara tärna, hon är med där, och hon vill jättegärna, och hon försöker sitt bästa, nu går vi vidare med det här, så. Hon kanske kunde sagt så här att hon, redan från början, kan inte jag vara co-made of honor? Ja, jag tycker den faktiskt, den var svår, men det är klart, hon får lära känna det själv då. Alltså jag tycker inte att hon är det här så faktiskt. Nej, bara litet. Litet. Okej. Nej, jag tycker inte det. Okej, jag gillar vidare dragit alltså. Jag har inte den bästa relationen med min mans mamma, svärmor blir det. Mm. Sedan dag ett försökte hon jämföra sig med mig och se lite vem som är bäst. Alltså så här, man kan säga att det blev lite fight mellan hon och mamman då. Men efter det så försökte hon komma på min goda sida och började istället överdrivet berömma mig med allt jag gör. Och ibland till och med kopiera mig. En gång färgade hon sitt hår lila precis som mitt. Och när alla påpekade hur löjligt det såg ut skyllde hon på mig och anklagade mig för att göra ett skämt av henne. Men, ja, det är riktigt instabil morsa här. Ja, verkligen. Så i alla fall. Min man och jag tog 2 veckor ledigt från jobbet och försökte besöka några platser utomlands, alltså åka på en resa. Saken är den att det var jag som sparade ihop pengarna och anordnade resan, men det var min man som var ansvarig för att boka biljetterna. Min mans mamma ville då följa med och blev sen rasande när jag sa nej. Hon ringde, smsade och skickade folk för att prata med mig för att låta henne komma med. Hotade till och med mig att ringa polisen och göra några klagomål så att vi inte kan åka. Men min man, som tycker väldigt mycket om henne och verkligen är liksom, de är typ bästa vänner kan man säga. Men hans mamma ville sa bara, nej men jag tycker vi tar med henne. Och jag fortsatte säga nej och sen så gav han mig ett ultimatum. Om inte hon får följa med så åker inte jag. Men då sa jag till honom, nu pratar jag som händer då eftersom hon har skrivit. Jag synar din bluff och fick honom då att ta tillbaka sina ord och sa, okej. Jag säger till henne att hon inte får åka med och hon får sluta med att liksom höra av sig kring det. Så att till slut så hon, han försökte gav ett ultimatum, men det var, hon fattade att han bluffade ju bara, så kan man ju inte säga liksom.
allt är fine, de två åker. Sen så blev saker tystare efter det. Och på resedagen så kommer de till flygplatsen vid 14-tiden. Min man gick före mig och tittade åt vänster och höger som han letade efter någon. Jag frågade honom men han svarade inte. Han ledde mig till ett väntrum och det första jag såg var hans mamma som stod där med sitt bagage. Jag kände en kall våg sköljde över mig. Hon och min man kramades. Det var då jag vände mig om och började gå mot utgången. Min man följde efter mig medan han skrek åt mig att sluta. Han försökte stoppa mig. Han försökte säga att jag överreagerade och att hans mamma var där i alla fall. Och att jag skulle släppa det och inte förstöra resan för oss. Jag sa till honom att han och hans mamma kunde åka utan mig och att jag åker hem. Jag åkte hem och grät. Det visade sig att han hade bokat en biljett till henne utan att jag visste det. En timme senare kommer han hem och skrek och rasade om hur patetisk och illvillig jag var att åkt hem och förstört resan i sista minuten. Jag vägrade bråka mer. Men han fortsatte att gnälla på mig och ringde sedan sin familj och berättade att resan var inställd och allt berodde på mig. Min familj sa att jag inte borde ha förstört för mig själv och gjort mitt bästa för att bara njuta av resan. Am I the asshole? Alltså... alltså, nu måste du inte tänka in ja, att den här morsan på något sätt så här, hennes man och mamma, de är liksom såna. De är bästa kompisar, de är liksom familj, de är... Alltså de älskar varandra på... Alltså problemet här är ju att man måste ju kunna lägga relationerna i olika fack. Yeah. Det här ska vara någonting för dem, då är det bara yeah. dem. Men är det familjeresa, absolut, då får man ju ta in det. Ja men hon vill verkligen det, då kanske vi ska planera det i slutet av den här månaden eller nästa år eller någonting. Det här blir jättefel. Och gå bakom ryggen ännu värre. Det blir dock lite så här red flag på killen som inte kan liksom... Men det är också såhär, han vill så gärna att hon ska vara här. Han tycker bara, det är skitgött att mamma är med och han, jag tror nästan, han älskar säkert att vara med båda. Ja men han är också lite rädd. Han vill han vet mamma, morsan liksom. Jag håller med om att hon är ju inte idioten. Det är ju han ja, i det här fallet verkligen. Men om jag hade varit i den här situationen och jag står där med Sasha och sen så kommer hennes mamma med, hon står där på flygplatsen, alltså, jag hade ju blivit rasande. Jag hade ju inte tyckt att det var okej. Men jag hade kanske åkt ändå. Bara försökt att bara, fuck it. Vi har ändå bokat den här jävla resan, vi har ändå betalt för allting, vi har ingenting vi får tillbaka, vi har ändå tagit ledigt. Gud ja, alltså jag hade också hängt med. Plus att det är liksom, man vet ju att det bara skulle bli värre om man skulle springa därifrån. Ja, liksom. Där kanske inte håller med. Att jag hade kanske samtidigt som det visar ju ett bra statement till att så här, det du gjorde var så jäkla fel nu. Alltså för en sån grej kan ju nästan överväga till att så här, det blir ju skakat med hela relationen. Alltså, det hade kanske varit så här, jag åker med, kör 2 veckor, sen gör slut. Eller åker med och planerar massa grejer man gör själv istället. Och bara, ha nu er resa som ni vill vara på. Så jag behöver inte vara med liksom. Sitter man på något kul själv. Okej, jag har också en historia som handlar om en resa. Det här får man också sätta sig in lite. Vi är inte varken gifta eller i den här då som vi är inte barn. Så det kan bli lite så svårt då. Alltså förra var ju, handlade ju om att gifta sig. Japp. Och nu handlar det om man har barn eller inte. Min fru och jag har vår 5-åriga bröllopsdag i höst. För att fira bokade jag en resa tillsammans till stället som vi tog vår smekmånad efter att vi gift oss. Jag tänkte att det skulle vara ett trevligt sätt för oss att fira 5 år i äktenskap. Hon älskade idén. Min dotter Lisas födelsedag råkade vara veckan innan vår bröllopsdag. Min fru berättade för Lisa om vår resa nyligen och Lisa började prata om hur hon alltid har velat åka dit men aldrig haft en chans. Min fru föreslog att de två skulle åka dit tillsammans på Lisas födelsedag. Alltså det var veckan innan. Så vänta lite här, det är ett par. De har barn. Och ett av de barnen fyller år veckan innan. Men är det verkligen, det låter inte som det är hennes barn. Nej. Hon ska göra en mamma-dotterresa. Ah, okay. Hon vill göra så här. Okej, men du har alltid velat åka dit. Så vi kanske kan åka dit när du fyller år. Vilket är veckan innan. Ja, men det är ändå hans dotter också. Ja, men okay. Hon vill göra en liksom okay. mamma-dotterresa. Så tydligen är hennes idé att åka med Lisa veckan innan vår planerade resa. Sedan skulle det vänta på att jag skulle komma. Lisa skulle överlappa vår resa med 2 dagar. När hon berättade för mig om sin plan var jag mindre entusiastisk. Jag sa till henne att det kändes som att hon förstörde vår romantiska resa och förvandlade den till Lisas födelsedagspresent. När jag hoppades att det här skulle vara något speciellt bara för oss två. Jag sa till henne att jag förstår att Lisa vill besöka den här platsen, men varför måste du vara på just samma
resa som vår årsdag. Han då, som hade planerat resan. Han hade bokat och fixat till det här stället som han vill. Du vet såhär, han är verkligen såhär, nu ska vi ha något romantiskt, ändå bröllop, ska hålla men det låter som, hon Lisa är äldre eller? Hon, ja. Att hon inte bor hemma liksom. Nej, för annars hade det varit konstigt. Hon är 18 eller vad som är. Ja, okej. Frun sa att det bara är vettigt att det överlappar varandra så att vi kan spara lite pengar. Hon antog också bara att jag skulle vara ok med att ta hand om våra två andra barn själv medan hon och Lisa var borta. Alltså veckan innan då. Mm-hmm. Jag sa till henne att det hela bara verkade lite komplicerat och att det hela skulle vara lättare om vi höll isär vår romantiska resa och en mamma-dotter-resa. Min fru tog inte min kritik av hennes plan väl. Hon hävdade att jag var självisk för att jag ville göra den här resan bara om oss. Vilket, ja, det är så jubileumresa, men en anniversary trip liksom. Och inte en familjesemester. Jag trodde att det här skulle bli en speciell resa för mig och min fru, och nu har hon gjort om den till något helt annat. Så nu vill ju han då att de inte ska ha sin mamma och återresa för att han tyckte att nu har han gjort något speciellt. Just det, hon har gjort om den då. Det blir en längre resa. Han är inte med i början. Han kommer dit och så får de också ha 2 dagar med dottern där hon också bor i deras rum liksom. Och sen så börjar deras resa. Ja, alltså shit, den är fan svår alltså. Visst, den är svår. Alltså det enda jag tyckte var liksom, alltså det är på både och, det är klart, har du barn så kanske du också så här. Nu har du fan barn. Ja men exakt, det är så här, åh men perfekt, då kan vi liksom, ja men det är gulligt att hon tänker på sin dotter och vill också resa. Men samtidigt som det måste vara svårt att ha barn och en liksom romantisk relation, så då tror jag att också såna här grejer måste väl vara skitviktigt. Ja, det är sant. Liksom, det är sant. Att man gör sånt här för varandra och att man, det ska ju bara handla om dem, inte deras barn. Nej, för nu känns det lite mer som han trashar deras resa. Ja. Som, sen när de typ säger, hon har ju redan varit där också, som bara, jag har redan varit överallt. Jag har ju sett allt. Ja. Det blir lite konstigt. Sen absolut, ja. Sen att han bara förväntar sig att ta hand om deras 2 barn, ja, det förväntar man sig, eller? Ja, men de hade fixat oss egentligen. Den här dottern skulle ta hand om barn här? Ja. Ja, okej, det var inte så han hade tänkt i alla fall. Nej. Ja, alltså, man kan ju fatta hans situation, att man inte hade varit glad. Samtidigt är fan hans kids, alltså om det alla hans kids också. Det känns lite som det är hennes barn, ja. När han skriver så här. Ja. Så att jag, ja, är du the asshole? Kanske. Ja, beroende på hur bra pappa du egentligen är. Dålig stil, men du fan sucker upp alltså. Ja, lite så faktiskt. Jag kan ju ändå fatta också om de vill ta den, alltså såhär, ge det till sin dotter. Ja. För de vill väl inte åka dit igen några veckor efter. Alltså, nej, det vill de inte heller. Är vi ändå där så är vi där. Det är liksom faktiskt sant. Det får nog faktiskt bli så. Ja. Ja, men de kanske får göra så och sen gör de ännu en till romantisk resa som är någon helt annanstans. Det får bli så den här gången. 6-årsresa. Jag skriver det. Ja. Kommentera forumet. Yes, you are the asshole. Yes. Det var det. Det var det. Hoppas ni har tyckt om det här nya konceptet. Och ja. Om ni har gjort det får ni jättegärna kommentera så vi vet att vi ska göra fler. Och likea för att då vet vi att vi ska göra fler. Mm. Och det ska bli roligt att se vad ni tycker om de här historierna. Kanske inte håller med oss någonstans. Nej. Men om inte annat. Så syns vi. Om det är bra. Ha det kul. Hej.